Hej och välkomna tillbaka till Aktiedagen i Stockholm som vi idag kör 100% digitalt. Med oss har vi på Zoom vår nästa bolags-vd. Det är John Westberg som är vd för Clavister. Hej och välkommen. Tack så mycket. Hur är läget, John? Det är bara bra, tack. Mm. Vid vilken del av Sverige sitter du bakom din kamera? Jag jobbar hemifrån i Örnsköldsvik idag. Örnsköldsvik, okej. Okay. Ja, precis. Mm, säg som ring så spelar vi. Vad har ni för väder i Örnsköldsvik då? Strålande väder faktiskt. Riktigt bra. Mm, härligt. Men vi ska inte snacka väder då, utan jag ser fram emot att höra din presentation av Clavister. Varsågod, scenen, eller rätt sagt skärmen, är din. Tack. Tack så mycket. Ja, John Westberg heter jag, en av grundarna och numera vd för Clavister. Ett bolag som jobbar med cybersäkerhet. Cybersäkerhet är ju en av de marknader som har hamnat i hetluften senare åren och är en av de marknader som växer ofantligt snabbt. Framförallt inom vissa områden som Clavister också adresserar. Man brukar prata om någonstans kring 10-11% i snitt som tillväxt. Men vissa områden, till exempel molnsäkerhet, växer med hela 40% per år. Och det är inte bara en marknad som växer väldigt snabbt, utan det är också en marknad som i grund och botten är väldigt stor redan. Och som ni ser här så förväntar man sig att någonstans kring 250 miljarder dollar, amerikanska miljarder dollar, kommer den här marknaden att omsätta 2023. Så att en stor marknad och en marknad som växer extremt snabbt. Det som är lite skrämmande är att det är fortfarande väldigt många bolag, väldigt många organisationer som inte är rustade för att hantera cyberattacker och cyberproblematik. De allra flesta bolag är ganska mediokert utrustade fortfarande, trots att det är ett stort och hett område. Men det är givetvis för ett bolag som Clavister och våra kollegor i branschen alldeles utsökt att så mycket potential fortfarande finns där ute. Det här är en motsvarande bild som visualiserar hur World Economic Forum, som ni vet träffas varje år i Davos, de släpper en rapport som heter Global Risks Report, där man illustrerar vilka stora risker finns det som har en påverkan på världsekonomin. Och som ni ser i den här kvadranten så ligger alltså cyberattacker och cyberhot ligger på samma nivå som stora naturkatastrofkriser och andra impact. Så i de här tiderna kan det vara lite intressant att bara jämföra. I den vänstra övre kvadranten så finns det nu spread of infectious diseases, som alltså uppskattas ha en mindre sannolikhet och en lägre påverkan på världsekonomin än cyberhot. Så det ger en ganska bra perspektiv, tycker vi. Fortsätta prata pengar. Man tror att 6 amerikanska triljoner dollar kommer vara kostnaden årligen för världen på grund av cyberattacker, cyberhot. Och värt att nämna i sammanhanget är ju att när man pratar om cyberattacker och hackerattacker är det kanske många som fortfarande associerar det med man får använda uttrycket, finniga tonårshacker som sitter på pojkrummet och vill bevisa sig själv. Men det är ju såklart inte fallet längre, utan den allra stora majoriteten av cyberattacker och cyberhot idag kommer från organiserad brottslighet eller statsfinansierad brottslighet då. Det som har hänt senaste året, som är i allra högsta grad väsentligt för ett bolag som Clavister, är det nya geopolitiska klimatet då, som har vuxit fram och som kanske triggades igång framförallt mellan Kina och USA, där de olika technology bans, alltså restriktioner för köp av kinesisk utrustning, började träda i kraft här. Det har inte varit lika tydligt i Europa förrän egentligen senaste året, då även EU och europeiska bolag generellt sett har börjat förstå och börjat inse att man måste tänka 2 gånger innan man köper teknologi och verkligen förstå varifrån kommer teknologin. Finns det bakdörrar? Finns det säkerhetsproblem som är inbyggda redan i produkterna? Det är ett antal större europeiska bolag som redan har lämnat leverantörer från vissa regioner på grund av de anledningarna. Det finns även en nyetablerad
agentur eller myndighet snarare inom EU som heter ENISA, European Union Agency for Cybersecurity. Den sitter i Grekland, i Aten, och utarbetar rekommendationer för alla medlemsstater inom EU just när det gäller cybersäkerhet. Och vad man då på byråkratiskt språk säger i en av sina rekommendationer är att alla EU-medlemsländer ska i större utsträckning öka sitt oberoende av säkerhetsprodukter från icke-europeiska leverantörer, och man ska addera ett europeisk kontext till det man köper. Och för ett bolag då som Clavister, som är ett av de få europeiska säkerhetsleverantörerna som har den typ av portfölj vi har, så är det här såklart fantastiskt goda nyheter. Lite snabb summering av Clavister innan vi kommer in på vad vi säljer, hur vi säljer och våra tankar framåt. Vi har satt upp ett ganska ambitiöst, lite långsiktigt mål, och det är att bli en ledande europeisk cybersäkerhetsexpert. Som sagt, så våra stora konkurrenter är framförallt amerikanska, israeliska och i viss mån kinesiska. Så att ta ett fäste i Europa känns både, det känns rimligt och det känns görbart. Vi har gjort en förflyttning under ett antal år nu från att ha varit en väldigt, ska jag säga, väldigt typisk svensk, skandinavisk R&D-låda. Vi har jobbat extremt mycket med mjukvaruutveckling, produktutveckling, och under ganska många år historiskt varit lite mindre framgångsrika med att få ut produkterna på marknaden, trots att vi har haft och fortfarande har väldigt tunga, väldigt fina kunder i vår portfölj. Men från 2017 så har vi tagit ett omtag och bygger bolaget utifrån att vara en framgångsrik kommersiell leverantör. Och det syns också i vår positionering, det syns i vår mission som ni ser här, där det inte längre tekniken som vi levererar som är det viktiga, utan det viktiga är att upprätthålla det vi kallar för business continuity, det vill säga en upprätthållen drift hos våra kunder genom våra lösningar. Och det kan man också säga att när våra produkter fungerar hos våra kunder så upprätthåller de driften, när de inte fungerar så upprätthålls inte driften, så att det är extremt kritiska miljöer vi pratar om. Vi har drygt 20 års erfarenhet, 22 års erfarenhet, så att vi brukar lite skämtsamt säga att vi är kombinationen av en startup med ett 20-årigt förflutna. Med den fördelen då, framförallt från investerarperspektivet, att produkter, teknologi, produktportfölj och framförallt hur väl produkterna fungerar kommersiellt är bevisat. Medan den största uppsidan fortfarande finns framför oss i form av marknadsbearbetning. Vi har i dagsläget produkter i drift i över 150 länder med drygt 20 000 aktiva, det vi kallar för produktkontrakt, det vill säga kontrakt där våra kunder köper löpande licenser, löpande supportavtal. Så det är en ganska stor återkommande licensintäkt som vi sitter med, över 50%. Vi väljer att fokusera på Norden och Västeuropa som våra två viktigaste geografiska marknader. Men vi har också en typ av kunder och en typ av försäljningsmodell som gör det möjligt att nå ut internationellt genom betydligt större kunder och betydligt större licensieringsverksamhet. Vi har vårt huvudkontor här uppe i Örnsköldsvik där vi sitter med drygt 20 nationaliteter, cirka 100 personer. Totalt är vi cirka 130 anställda idag. Och är noterade på First North sedan 2014. Och som sagt, sedan 2017 så arbetar vi utifrån en ganska stark tillväxtresa och att bygga bolaget starkt kommersiellt. Positioneringsmässigt så lägger vi en stor tyngdpunkt på att vi är svenskt bolag. Vi är en svensk leverantör. Tekniken är svensk. Allting är utvecklat i Sverige. Och så tillvida så ser vi oss som ett starkt alternativ till de stora, tunga internationella leverantörerna. Och vi lägger också väldigt stor tyngd på kvalitet, på kundnöjdhet och på det faktum att vi inte är associerade med några myndigheter. Vi har inga bakdörrar, utan vi kan vara den trovärdiga tredjepartsleverantören. Vi har över de här åren också, senaste åren, expanderat vår produktportfölj. Vi pratar numera inte längre om en
enstaka säkerhetsprodukt, utan vi pratar om en komplett portfölj. Vi har samlat hela den portföljen under ett marknadsnamn som vi kallar för Aurora Security Framework, som är vårt ramverk för att leverera säkerhetsfunktionalitet över hela spannet. Allt ifrån säkra uppkopplingar, vilket är inte minst viktigt nu i coronatider, alla jobbar hemifrån, till lite mer framåtriktad identifikation av möjliga hot. Så lite mer machine learning, lite mer artificiell intelligens. Så ett ganska brett spektra. Och där portföljen i dagsläget spänner sig över 4 konkreta produktfamiljer. Från identitetshanteringar längst till vänster till device security, där vi har mjukvaror som körs på din laptop eller på din mobiltelefon i framtiden. Network security, som är de produkter som hamnar i nätet, i infrastrukturen. Och en stor del av de här produkterna tar vi också till molnet. Så att vi har gått en resa från att komplettera med en stor mängd molnbaserade tjänster. Vi tror att det är framförallt viktigt för de lite mindre bolagen som behöver samma typ av säkerhet som de större bolagen, men som inte riktigt har den interna resurspoolen, intern kompetens och interna resurser för att driva säkerhet internt. Inom varje produktgrupp finns det ett antal olika produkter. Så att, som ni kan se, vi är inte längre firewallbolaget från Norrland, utan vi är en ganska komplett säkerhetsleverantör. Och vi tror att det är väldigt viktigt att kunna erbjuda en helhetslösning när det gäller säkerhet. Säkerhet har blivit så komplext att man inte längre kan jobba med en produkt som löser alla ens problem. Man behöver flera produkter som samverkar under ett och samma paraply. Och vårt paraply är vårt Aurora Security Framework och hela produktportföljen. Som en del av vår tillväxtresa och vår fokusresa sedan 2017 så har vi också valt ut ett antal, det vi kallar för vertikaler eller industrier som vi jobbar mot. De 2 första som man ser på den här sliden är våra historiskt viktiga och fortsatt de största industrierna för oss. Det är alltså utbildningssektorn och offentliga myndigheter, givetvis då framförallt inom Europa. Det är segmentet som kallas för retail and distributed offices, där vi har stora tunga kunder som behöver säker uppkoppling, säker kommunikation, oftast på global basis. Redius, som är listad här som en av våra viktigare referenskunder, sitter med över 3000 Clavister-produkter i all sin verksamhet som är utspridd runt om i jorden då. Sen har vi ett par ganska nya ett antal nya industrier. Critical infrastructure, som är på stark frammarsch. Inte minst på grund av vad jag nämnde tidigare, att Europa vill skydda sin egen infrastruktur med mer europeisk teknologi. Och här är det framförallt då energibolag, vattenreningsverk, det är olika andra typer av infrastrukturer som anses som kritisk, där det finns en stor fördel att vara en europeisk leverantör. En av våra större kunder här är E.ON, tyska E.ON, som skyddar kommunikation mellan sitt övervakningscentra i Düsseldorf med kommunikationen ut till alla vindkraftverk, vattenkraftverk, solkraftverk och så vidare. Allt med Clavister-produkter. Den industri som är längst till höger här, Communication Service Providers, är en relativt ny industri eller segment för oss. Vi har jobbat ett antal år i den och lyckats på ganska kort tid få ombord kunder som NTT-BP. NTT-BP, för er som inte känner till dem, är Japans största bredbandsleverantör. Man sitter bland annat med ett av världens största, om inte världens absolut största, wifi-nätverk i Japan. Där sitter man med Clavister-produkter i den infrastruktur som man bygger upp kring sina wifi-nät, kring sina kommunikationsnät. Åker man Shinkansen i Japan, i Tokyo, så då är det Clavister-produkter som används för den uppkoppling och den säkerheten. Vi har ett väldigt trevligt och djupt samarbete med Nokia. Sen ett antal år tillbaka och sen 2 år tillbaka så har Nokia växt till att bli en av Clavisters viktigare partners i just det segmentet. Mot kommunikationsleverantörer, mot mobiloperatörer. Idag finns Clavisters utrustningar inbyggda eller inbakade i Nokias produkterbjudanden under Nokias eget varumärke. När Nokia då säljer 5G-lösningar till mobiloperatörer.
det är ett samarbete som vi satsar, har satsat väldigt mycket, satsar väldigt mycket på fortfarande. Nokia har som sagt växt till att bli en av våra större kunder och vi jobbar just nu intensivt tillsammans med Nokia för att bygga ytterligare samarbetsformer. Det finns ett antal ytterligare områden där våra produkter kan hjälpa Nokia att bli framgångsrika i deras säkerhetssatsning då. Och som ni ser lite längre ner, andra aktörer som också är stora, givetvis Tata, en av världens största systemintegratörer som jobbar på internationell basis där vi har ett avtal sedan ett år tillbaka som successivt har arbetats upp och just nu är man i läge att gå ut globalt till hela sin globala säljorganisation med att erbjuda Clavister-produkter till de operatörsnät som Tata förvaltar och driver och i viss mån bygger då. Och vi har även ett samarbetsavtal med Ericsson där vi på vissa avgränsade marknader åtminstone har leveranser till de nätverk som Ericsson bygger. Så som ni kan se är det en ganska fin portfölj av referenskunder, väldigt tunga referenskunder. Och det har också varit Clavisters, lite grann av Clavisters tidigare och fortsatta bevis för att våra produkter och våra lösningar är väl mottagna. Vi har alltid lyckats kunna attrahera bra och tunga referenskunder. Och våran resa sedan 2017 nu bygger väldigt mycket på att skala upp volymen av kunder. Och vi kan hoppa lite framåt i givet tiden. Och tittar vi 2019 så hade vi förmånen att bli utpekade av Gartner som är en av de större analytikerna i området. Där man påpekade att vi växte med hela 54,3% i omsättning i ett område, ett delområde som är 5 gånger snabbare då än den underliggande marknadstillväxten. Sett som helhet så hade vi fina tillväxttal, lite varierande över kvartalen, men vår orderingång växte med hela 38% första kvartalet förra året och även god tillväxt de andra kvartalen. Och det är den resa som vi har bestämt oss för att köra sen egentligen från 2017 och framåt. Att det är stark tillväxt som gäller och det är stark kostnadskontroll. Och därmed så ska vi med våra bruttomarginaler som vi återkommer till, kunna bli ett väldigt fint och lönsamt bolag framgent också. Så här ser tillväxtkurvan ut med några års horisont. Så från 2014, 15, 16 så ser ni att det var relativt platt utveckling. Sen har vi lagt in en växel och vi har ett bra momentum i våran orderingång och våran försäljning. Och det är som sagt någonting som vi planerar att fortsätta med här också kommande tid. Några viktiga metrics, några viktiga nyckeltal, framförallt då när man jobbar i mjukvaruindustrin så finns det några som är mer viktiga att hålla koll på än andra. Hur stor del av omsättningen som kommer från etablerade kontrakt eller det man kallar för recurring revenue, en viktig komponent. 56% av vår omsättning förra året kom från kontrakt. Det är en ganska bra siffra, den kan öka lite ytterligare tycker jag, men det är en väldigt bra grund att bygga på. Det är ganska, jag ska inte förringa säljinsatsen, men det är betydligt mindre säljinsats givetvis att förlänga avtal till befintliga kontrakt, till befintliga kunder än att jaga nya kunder. Den andel av våra kunder som väljer att förlänga sina kontrakt är över 90%, 93% för att vara exakt. Och det är en ganska jämn nivå som vi har haft under ett antal år nu. Och våra bruttomarginaler ligger högt trots att vi har vissa komponenter som har lite hårdvaruinslag i vissa fall så ligger vi ändå på över 80% i bruttomarginal. Och det är också vår kommunikation till marknaden att framgent så ska vi ligga i snitt på över 80% i bruttomarginal. Kundnöjdhet nämnde jag tidigare. Det här är några av våra konkurrenter på marknaden. Våra kollegor om man får säga så. Vi använder den här välkända Net Promoter Score som är en industristandard för att mäta kundnöjdhet. Och där faller vi väldigt väl ut. Vi har förvisso en mindre kundbas än många av de andra så att vi har färre att göra nöjda. Men ändå så ligger vi väldigt bra till. Om vi tittar lite snabbt framåt då. Som sagt, marknaden växer snabbt. 3 områden med cloud-säkerhet som växer över 40%. Våra ambitioner för kommande år är att för 2020 så har vi ambitionen att växa både vår orderingång och vår omsättning starkare än 2019. Vi tror att det är normal säsongsvariation. Kvartal 4 är alltid det starkaste kvartalet.
Och andra halvåret jämfört med första halvåret är också starkare normalt sett och kommer vara så även 2020. Och som jag nämnde så anser vi, eller antar vi, att vi kommer att ligga med över 80% marginal. Vi tänker oss att våra operationella kostnader ligger på ungefär samma nivå, kanske något under till och med 2019. Och det gör att sammantaget så kommer vi ha en betydligt bättre EBITDA, EBIT och kassaflödesnivå 2020. Superkort bara innan vi öppnar upp för frågor. Vi har ju som sagt en pågående situation i världen som alla känner till. Vilken påverkan har då coronapandemin på ett bolag som Clavister? Såklart är det för tidigt att säga vilken långsiktig påverkan vi kommer att se. Vi har försökt samla in lite analyser från oberoende källor. Det här är en som heter Global Data. Och spännande med den här analysen är att man pekar ut security software som den sektor inom teknologiområdet som kommer ha minst påverkan, nästan ingen påverkan alls. Vad vi har sagt utifrån vår kommunikation är att kortsiktigt så ser vi faktiskt att den här pandemin ger en liten ökad efterfrågan. Det är många fler som behöver jobba hemifrån och det skapar ett beroende och ett behov av säkra kommunikationer, säkra uppkopplingar och säker identitet. Och långsiktigt så tror vi att det här skapar ett nytt förhållningssätt och ett nytt sätt att se på hur man jobbar och man inser behovet av att ha en säker infrastruktur. Vad som händer däremellan är lite mer osäkert. Kommer det vara så att vi ser investeringsstopp från några kunder eller potentiella kunder? Eller kommer man att prioritera säkerhet? Det finns andra analyser som pekar på att man fortsättningsvis vill prioritera säkerhet för att det underlättar och möjliggör att kunna upprätthålla drift även i såna här tider. Trots det så har vi valt att etablera ett likviditetsförstärkningsprogram för att kunna vara på den säkra sidan om det mot förmodan skulle bli en större påverkan för oss. Vi har sedan ett antal veckor tillbaka tvingat eller uppmuntrat snarare alla våra anställda att jobba hemifrån så att vi ska vara så väl rustade som möjligt för att kunna möta om det blir en påverkan på oss. Just nu är vi försiktigt optimistiska att vi inte ser någon eller en minimal påverkan. Slutsummering. Vi har en tillväxtstrategi som vi jobbar efter. Vi bygger den genom mer satsningar på sälj och marknad. Och de satsningarna har vi gjort här under de senaste åren. Och vi förväntar oss att se bra resultat från dem under det här året. Vi har en traditionell kanalförsäljningsmodell som vi kombinerar med en lite mer hög tillväxtmodell där vi har större nyckelkonton som driver större volymer men också har längre ledtider och kommer med lite större risk därefter. Och vi strävar alltid efter att förbättra vår effektivitet, kostnadskontroll, förbättrade marginaler, förbättrade kassaflöden. Så att det är slut vad jag tänkte säga idag och öppnar upp för frågor. Stort tack John och tack också för att du så inne på hur ni påverkas av corona. Inte så mycket kunde ni bedöma än så länge, men jag undrar hotens karaktär, alltså cyberattackerna. Det har inte mer att göra direkt men kanske indirekt, men förändras hotens karaktär eller omfattning av pandemin på något sätt? Ja, men det gör de faktiskt. Vi ser ju, när vi tittar på statistik och tittar på analyser så ser vi att mer hot i dagsläget är riktad mot såklart hemmakontoren och riktad mot den kommunikationen mellan användarna och deras tjänster, oavsett om tjänsterna är i molnet eller ligger kvar på kundernas egna datacentra. Så ja, det är en liten annan hotbild. Man riktar sig mer mot Zoom användarna och mindre mot infrastrukturen. Just det, och just Zoom som vi kommunicerar via nu är ju en plattform som har utpekats som inte är speciellt säker om man nu skulle ha någonting att som man inte vill nå ut. Men har ni anpassat er på något sätt efter de här hemmaarbetarna eller är det någonting som ni hanterar? Hur då? Ja, men om man ser utifrån det interna perspektivet så nu är vi
tack och lov då i våran egen bransch, att våra egna anställda är både välbekanta och väl disciplinerade i de tillvägagångssätt man ska ha när man ska jobba säkert och jobba hemifrån. Och vi har dessutom teknologin och produkterna tillgängliga så att alla våra anställda ska kunna göra det. Mm. Om vi tittar sen externt så har många av våra återförsäljare och partners valt att jobba med olika typer av erbjudanden, kampanjer, ett antal aktiviteter där man erbjuder produkter, tjänster, lösningar från Clavister för att man ska underlätta hemarbete. Och det kan vara allt ifrån små produkter som man kör hemma som underlättar för remote office-arbetaren att få en säker uppkoppling till våra identitetslösningar. För att helt plötsligt så sitter man inte på kontoret och kan identifiera sig, utan man måste ha säker identitet hela vägen. Men är det någonting som ni har utvecklat just nu och tar in mera beställningar på, eller är det någonting som de bara sköter? Det är ingenting som vi har utvecklat specifikt. Vi hjälper ju våra återförsäljare såklart med att paketera ihop intelligenta och sådär, rimliga kampanjer. Det gör vi absolut. Yeah. Men produkterbjudandet och själva use casen, om man säger så, eller de lösningarna, de är våra standardlösningar. Det är standardlösningar, okej. De behöver inte förändras. Vi har fått in lite frågor från tittarna här, det är vi glada för. Första är, hur ser fördelningen ut, intäktsfördelningen mellan era olika marknadssegment? Du beskrev dem lite grann, men hur ser fördelningen av intäkterna per segment ut? Ja, precis. Våra två klassiska segment, de representerar idag ungefär 60% skulle jag säga av vår försäljning och våra intäkter. Communication service providers har vuxit kraftigt de senaste åren och de stod egentligen för noll intäkter för 3 år sedan och idag står det för ungefär 20-25%. Ja. Och den resterande lilla klicken är fördelat på de två lite mer nyare vertikalerna, nyare industrier. Kommer den fortsätta öka där, den andelen, tror du? Eller? Ja, men vi tror väl att relativt de andra så ser vi ju att communication service providers och critical infrastructure har egenskaperna och förutsättningarna för att öka snabbare än de andra. De andra är lite mer klassiska och även om det är, så att säga, marknaden växer kraftigt fortfarande, så tror jag att de andra som jag nämnde, de har förutsättningar för att växa ännu snabbare. Ett par frågor om ägarbilden. För det första en tittarfråga då. Hur mycket äger vd, alltså du John, hur mycket äger du i bolaget? Har du köpt aktier? Ja, jag äger ungefär 500 000 aktier idag av totalt 24 miljoner utestående. Okej. Och jag konstaterar att ni inte har någon stor ägare direkt. Ni har ingen som äger en corner i Clavister. Och ledningen har upp till bara 6% totalt av bolaget. Är det här någonting som ni tittar på för att försöka få in till exempel större eller institutionella ägare i bolaget? Går det att påverka på något sätt? Lite kort? Ja, men det är det alltså, absolut. Vi kommer från en historik där en väldigt, väldigt stor andel av vår ägarbas var spridd på en stor skara händer och väldigt mycket privatpersoner. Och det är i och för sig bra, för då finns det en liten likviditet och det finns en hel del handel. Men det finns ju nackdelar också såklart. Ja. Så att vi har jobbat under en tid med att försöka bygga en lite större institutionell ägarbas. Och den har ökat ganska kraftigt under de senare åren. Men vi kommer att fortsätta med det och det finns ett stort intresse för bolaget. Att vi ska absolut fortsätta med det. Ja, vi får se tiden an då. Lite avslutningsvis, hur länge uppskattar du att er kassa räcker? Kolla på Q4-rapporten så såg jag operativa kassaflödet låg på minus 30 miljoner svenska kronor. Och ni har ju ändå ett negativt resultat. Vad har ni för burn rate så att säga? Hur länge räcker pengarna i kassan? Vi kan säga så här, utan att vi ger inga prognoser. Så att jag får vara försiktig så att jag inte ger några så här indirekta prognoser. Tänk på att du är live nu bara, men... Precis. Så att vad jag kan säga är att vi har byggt en budget för 2020 och en plan som bygger på att vi ökar ju vår omsättning ganska stadigt, som ni ser. Och vi har ju också
bibehållit och till och med sänkt våra kostnader. Vi har avbrytrat en verksamhet i Kina, vi har stängt ner en R&D-site i Umeå, så att vår totala kostnadsbas har blivit betydligt mindre. Mm. Och därmed så vårt negativa kassaflöde under 2020 kommer därmed att vara betydligt mildare för oss än vad 2019 var. Tack och sen gör vi som sagt ett antal likviditetsförbättringar också, så att vi känner oss ganska trygga med den kassa vi har. Vad bra, vi slänger in en sista tittarfråga här om du lovar att svara väldigt kort. Okay. Frågan lyder, hur stor del av Ericsson och Nokias senaste affärer inom 5G får ni en del av? Oj, den kan jag inte svara kort på. Jag kan säga så här, utifrån de affärer som Nokia gör i 5G så är det tvådelat. Vi har 5G-affärer som Nokia gör på radiosidan. Där är vi inte inne än. Och där finns det inte än så länge så särskilt stort säkerhetsbehov. Mm. Sen har vi den del som är Cornet-sidan. Där finns vi inne på de flesta affärer som Nokia gör. Och de flesta radioaffärer kommer att kompletteras med Cornets affärer. Jag får svara på det sättet. Det tycker jag gjorde på ett utmärkt sätt. Och stort tack för din utmärkta presentation. Lycka till uppe i Örnsköldsvik och se fram emot att följa bolaget. Stort tack. Tack så mycket. Tack, var rädd om dig. Tack.